Ja, och jag heter Emilia Ryndahl och äger en frisörsalong som heter Atelier 411 här i Göteborg. Ja, min roll i musikalen är att fixa hår inför teaterföreställningarna. Och jag fick nys om det här projektet av en kund, Mikaela, som har varit med och skrivit teater. Och tyckte att det lät så väldigt spännande. Och det var väl egentligen jag som smet in i projektet. Jag fick inte frågan utan ställde frågan själv. För att det lät roligt. Som frisör får man liksom utnyttja sina kunder. Och de får utnyttja en också. Det är liksom mina kunder jag får allting ifrån. Alla nyheter och allt som händer. Jag kommer bistå ensemblen med att hjälpa till och fixa hår som passar tiden där det utspelar sig och snygga till dem. Det roligaste med att göra sekelskiftshår är väl liksom utmaningen. Det är ju lite med att man liksom la vågor och så som inte är något man gör idag, förutom på typ gesällprov och sådär. Och sen också att man använder mycket hatt. Är ju inte så att man kanske anpassar frisyrerna idag efter att man ska ha hatt på sig. Men liksom det är lite klassfrågor och så med hur man såg ut i håret. Och när man lägger vågor då liksom formar man håret som i vågor och antingen låter det torka så eller fönar det så. Och det är en teknik som är väldigt svår, men också inget man gör längre. Nu finns det mycket verktyg till alla frisyrer. Det var mycket mer hantverk, mycket mer pill och många gick till frisören för att liksom lägga håret och tvätta håret en gång i veckan, som man inte gör längre. Man gick en gång i veckan och nu börjar det liksom försvinna, men för 10 år sedan så fanns det fortfarande damer som gick och liksom fönade, tvättade och fönade håret en gång i veckan. Och det var liksom det man gjorde. Men nu har det nog blivit för dyrt. Det är liksom ingen som har råd att göra det. Tyvärr.